Så där, då ska jag bestämma vinklarna x och y. Jag tittar här. Vad är det för någonting jag vet? Jo, jag vet att vinkelsumman i en triangel är 180 grader. Och så vet jag det att den här vinkeln som är 130 grader tillsammans med den vinkeln som är x också måste vara 180 grader. Så jag skriver här att 130 grader adderat med x är lika med 180 grader. Och det betyder då att x är lika med 180 grader minus 130 grader som är 50 grader. Så vinkeln x är alltså 50 grader. Så där har vi 50 grader. Och här då också har vi 50 grader. Och sen då vinkelsumman. I en triangel är 180 grader. Så därför så har jag ju då att 50 grader som är den här vinkeln adderat med den vinkeln som är 50 grader adderat med y är lika med 180 grader. Så jag har 100 grader adderat med y är lika med 180 grader och så subtraherar jag 100 grader på båda sidor så får jag att y är lika med 80 grader. Så y är 80 och x är 150. Så svar. X är lika med 50 grader och y är lika med 80 grader.